hastigheter från TT. Som redan i ett par extrautsändningar meddelats har Tyskland inlett fientligheterna mot Polen. Flera städer har bombarderats. Bland annat har Warszawa angripits 2 gånger från luften. Första fasen i den senaste händelseutvecklingen var att Danzig proklamerade sin anslutning till Tyskland. De tyska trupperna angriper över alla Polens gränser. Den polska armén går till motangrepp och har bland annat bombarderat Danzig. Inga fler rutor hos Erikssons. Det har vi inte råd med, Lena. Ingen risk, morsan. Jag ska till 35an. Det finns en fin, fin ruta. Nej, men Lena! Skoja bara, morsan. Ses till middag! Tvätta händerna! Nej, morsan! Tja, skuxan! Vad blir det för night? Det får du se när det står på bordet. Ja, vad bra då. Det gör jag hemma. Nej, han får till Anna-Lisa. Sen skulle han ut till Nacka och träna. Jaha, då. Vad kul när han blir på parkvården som vanligt då. Ja. Du, man ska inte kunna få sig en liten... Nej. Du, jaha, han ska dit då. När jag pratade med Kulle så klättrade jag upp på Sofia. Ja. Han sa till mig att varje lunch så går de ner till gropen, vet du, och så kollar de på grabbarna när de lirar ner det, va? Mm. Och så står de där och så ser de då, vet du, när han springer där och så är han tunnare och så... Och så klackar han och så garvar han hela kroppen, vet du, och så, han studsar bara upp och ner. Så står de där gubbarna i gropen och så ser de allihopa att den där lintotten, han kommer bli proffs en vacker dag, säger de. Ja, men Joje är väl ingen lintott? Ja, det är fan inte om Joje, pratar om Lennart. Nej. Joje är bra, men Lennart, han är redan, de snackar om honom redan nu, säger han. Du, Linnea? Ja. Sover Karl-Evert? Ja. Vi ska inte tänka oss så. Nej. Jag kommer ihåg då Lennart Nyman kom ner och sa att grabbar, ni som håller till här så mycket, skulle inte ni kunna sätta igång och göra ett pojklag? Hammarby har ju bara ett juniorlag, men nu är det så poppis med pojklag om
om ni kunde försöka få ihop ett pojklag så vore det kul. Ja. Ja, vi snackade lite med varandra. Lennart, han hade ju lirat i Stjärnan. Alltså, om man säger det, han var jätteduktig redan då och dribbla. Jag kommer ihåg då när han kom med och fick lira i juniorerna. Sen då när han var 17 år då, lirade i Hammarby i division 3. Ja. Då var Lennart med och debuterade och sen vet vi allihop själv hur det har gått sen. Alltså klockan 7 kom Berit och sen klockan 9 kom Margit innan Berit hann gå. Ska det fortsätta så här Lennart, då tänker jag sätta hänglås på dörren. Men morsan, Margit kom ju för tid. Aj! Var försiktig med spirorna. Ja, var försiktig med flickorna du. Ja, det är... Tack mamma. Vad tycker du ser ut då? Ja, det blir bra det där. Jag begriper inte varför du inte kan spela fotboll i fotbollskläder, ja. Men morsan, jag ska inte lira i de här kläderna. Det här är för så snyggt på vägen dit också. Jaha, ja. Ja, kan ju stötta på några schyssta brallisar. Nej, men Lennart! Margit då? Ja, måste ju hålla korvarna varma, vet du. Nej, men Lennart! Oroa dig inte, morsan. Jo, det är precis det jag gör, vet du. Vad håller du på med? Ska du lägga ner? Nej, försök inte. Du... Nej, Morsan, kom igen. 5 spänn bara. Nej, Ja, men det kostar väl inte 5 kronor att sparka boll? Nej, det är inte sant. Men stålen är ju kräftråd. Vi måste ju fira att vi har vunnit. Nej, men Lennart. Ja, men kom igen, Berra får ju låna 5 spänn av sin. Berras mamma är död, Lennart. Va? Han har inte sagt något. Nej, men inte skämta om sådana saker. Men du... Nej, någon ordning får det vara. Jo, visst. Du vet ju, du får ju igen dem när vi plås. Plås inte de med ögonen. Vi får stryk. När kommer du hem? Jag vet inte, någon gång i morgon. Nej, men Lennart! Jag skojar bara, morsan. Jag var ju med uppe då när vi lirade mot Vargarna uppe i Norrtälje där då. Ja. Jag kommer inte ihåg de där första matcherna. Men det går ju att ta fram. Det var väl Östsvenskan som det hette på den tiden. Du vet Hammarby åkte ju 2 divisioner. Ja, och sen rasade ner 2. Det var ju hemskt. Ner i 4. Nej, det har jag inte sagt. Jag har lovat att träffa dem, men jag har inte bestämt mig.
Det är ju för fan samma sak. Alltså, du måste ju fatta att det är en jättechans om jag skulle kunna få lira med AIK, eller hur? Du spelar ju med Hammarby. Jag vet, farsa. Vilken division lirar Hammarby i, va? Vi skiter samma. Vi spelar i trean, farsan. Ja. Jag vill bli proffs och sen kommer i landslaget. Vad tror du? Nu skulle du ha en chans att få göra det, eller hur? Du har så jävla bråttom igen. Det blir minsta motståndets lag, så skulle du bara vara där. Vad fan, du får gå en långa väg också, va? Farsan, då måste man gå den långa vägen. Nej, men du behöver inte ha så bråttom där, alltså. Du ska inte ha så bråttom. Det ska gå så jävla fort hela tiden när det gäller dig. Lyssna alltså. Nu, du går naturligt varje morgon, farsan. Med lådan och toba utan svett. Ja, det gör jag så. Ja. Jag trivs med att vara kommunalarbetare. Det är ett fritt och bra yrke. Så. Jo, men jag säger inte att jag har fel på ditt jobb, farsan. Men just det, du säger att du känner dig fri, eller hur? Ja, men det här skulle kunna vara min chans att känna mig fri. Ja, men vad fan, England... Då ska du på turné till England! Ja, men nu är det tyst där borta! Eller hur? Linnea Skoglund. Jo, men... Kan du inte bara... Lella! Det är Maggie. Tjena, gumman. Vad är det? Varför gråter du? Har du blivit på chocken? Men du, det ordnar sig. Nej, inte så. Men du, vi kan väl se... Du, gråt inte. Vi kan väl ses och snacka om du... Ja, men vi Malmö, vi sju, så möter jag dig där, ja. Okej, det ordnar sig, gumman. Det ordnar sig. Ja. Hej. Vad är det som ordnar sig? Ja, jag måste iväg. Farsan, jag ska gå och träffa banken nu. Och du, saker hamnat i ett lite annat läge, va? Det blir gnaget nu ändå, för nu är det jävligt viktigt att jag blir proffs fort som fan! Tvätta händerna! Ja, det tickar i hjärtat. Man kommer hit igen. Man har ju bara varit här och dansat tedans. På söndagarna tidigare. Härligt. Men här satt vi. Ja, nu när vi har ätit klart, Lennart, så kan vi gå in på de mer allvarliga delarna här. Vi har ju inte bara släpat hit för att äta, så att säga. Vi från AIK har tittat mycket på det på sistone här. Och hur skulle du ställa dig in för att spela för AIK? Det är ju känsligt sånt där, va? Och jag menar... Jag vet ju att ni ska åka till England och Frankrike, och jag och Hasse snackar ju om det där på Bosön, och det är klart att det vore kul, men jag har ju lovat Lennart Nyman att vara kvar i Hammarby en säsong till, och ja, det är svårt att bryta det här löftet och inte göra grabbarna besvikna heller. Liksom. Säg Lennart, vad tror du att du är värd? Ja, det handlar ju om, ja, det är många tusenlappar, alltså det, ja, jag skulle nog tro en 5 000, alltså. Ja, det är mycket pengar. Men å andra sidan, så en bra spelare med bra teknik är en bra investering. Jag har ju ingen svid heller, va, och ja, det skulle ju vara kul. En svid. Ja, så lämpligt att jag är disponent nere på Sörmans då. För vi får nämligen kostymer på alla bredder och tvärder. Så det ordnar vi, Lennart. Ja, sen är det ju det att jag har ju ingen paj, va? Och i det här klimatet vi har i det här landet så behöver man ju en överrock ibland. Och, ja, det är ju så. Ja, det får vi också sortimentet på Sörmans. Så det kan vi slänga med. Ja, men jag har ju funderat på det här med pengar också. Ja, med pengar. Ja, Lennart. Vad kostar det? Ja, jag har tänkt en del på det där, som sagt. Och... 1 000 kronor. Återigen en ansenlig summa. Men...
Det betalar klubben. Ja. Jo, det var en grej jag glömde där när vi snackade om pengarna eller kläderna innan. Mm-hmm. Ja. Ja. Det är det att ja, mamma hon har ju ingen kappa, va, och det skulle vara jättekul att kunna ge henne det. Mm-hmm. Ja, men damavdelningen på Sörmans har kappor i överflöd, eller på att säga, men det finns kappor, ska du se, Lennart. Vill mamma Linnea ha en kappa, så ordnar vi en kappa till mamma Linnea. Ta med henne ner till butiken säg imorgon, så ordnar vi ute där. Är vi överens? Ja, vi har ingen matta hemma heller. Aha, matta säger du. Ja, det får vi ju inte på Sörmans, men å andra sidan så har jag många bekanta inom försäljningsbranschen och jag ordnar fram en matta åt dig, Nacka. Ja. Ja, visst. Välkommen. Välkommen till AIK-familjen. Tack. Tack själv. Men du, banken. Sen var det ju en grej till, va? Och det är ju notan, va? Fan vad kul alltså. Den tar vi på AIK fotboll. Det var i Birmingham. Och vi mötte då Birmingham som just hade vunnit ligan det året. Och vi spelade då 2-2 emot Birmingham och det blev en fantastisk press. Och Lennart, han var helt strålande i den matchen. Han gjorde inget mål, men han spelade fram till båda målen och dansade runt med de där engelska killarna där. För engelsmännen på den tiden, de spelade ju en väldigt rak fotboll. Det var ju bara pang på bygget och det här hela tiden. Och det var ju melodin för Lennart och finta, en sån som kom i tjurrusande nästan. Så han fick pressrosor över allt annat. Och till och med så att de såg det i svensk tidning. Så han blev plussad ännu mer på förbundet efter den matchen. Jag vet inte vad ni trepar ner. Det är ju bosset ska jag föra alla från Bagarmossen. Det är fort och allt. Det går inte det här. Det är så att de har sakta benen. Det är inte benen utan benen. Tjena, Bortis! Nej, tjenare, Lennart! Jag går omkring och mumlar. Ja, du berätta, hur var Englands turné? Oj. Ja, det var fantastiskt. Ja, de två första matcherna var väl inte så hejsam precis mitt sönder, men sen lirade vi i Birmingham. Oj. Jag känner att jag fick flyt från början. Du vet, när jag får flyt, det känns som att jag kan göra vad som helst. Och så är det så kul att lira boll i England också. De där kisarna, de lirar fotboll på ett väldigt roligt sätt. Man kommer i ett anfall med bollen, va? Då kommer det tre kisar mot den. Som ånglok, va? Bara tjurrusar mot den. Det är de som är roligast att trixa bort. De fladdrar ju åt höger och vänster. Det blir mycket tunnare, va? Ja, då kan du skriva upp. Och sen lirar vi i Paris. Ja. Ja, matchen var inte så mycket att hänga julgran. Vilka brallisar. Det skulle man ha varit med. Ja, du får åka dit ihop när det är så roligt. Du, Lennart. Nej. Vad Lennart, kalla mig Nacka. Alla kallar mig Nacka nu för tiden. Men inte jag. Alltså för mig är du Lennart. Grabben som skruvar bollen runt huskavarna in hos Eriksson. Men du vet, alla kallar mig Nacka. HP, Börje, Gurra, allihop. Du kallas för det. Ja. Fast jag är ju döpt till Karl Lennart Skoglund. Ja. Vilket öde. Va? Jag var född på julafton. Vadå då? Vadå? Alla andra kisar får ju presenten två gånger om året. Jag får ju bara present en gång om året. Ja, men Lennart, du har fått något som de aldrig kommer att få. Du har fått gåvan. Magin i vänsterfoten. Herregud, när man ser dig på planen. Alltså det är som att se Fred Astaire. Alltså du dansar ju fram. Dansar? Ja. Du menar så här, Bortis. Ja. Kommer emot. Här kommer jag. Så gör jag en fint med foten och så blir det en tumme och det är mål! Så liten. Ja. Ja, det är härligt.
gång en dragnagel? Ja, kanske det. Varför det? Är det för det här med Margit och barnet? Alltså, det har du hört. Vad har du hört mer då? Att jag är en slarver som inte kan behålla ett jobb, eller? Nej, jag vet. Att jag är en förrädare som har gått över till AIK, eller? Nej, att det inte gick så bra för mig i plugget, va? Lugna ner dig nu. Det här med barnet, det kommer att ordna sig. Hur fan ska det kunna ordna sig? Jag är 19, Maggan är 18. Hur fan ska det kunna ordna sig? Ja, men du får bli proffs! Jo. Lennart. Du har en gåva. Jag är jävligt glad för det också. Fotboll, det är det absolut bästa jag vet. Du vet, jag brukar försöka stilla och komma in sist på planen. Ja. Och så ibland så låtsas ut att jag har glömt att knyta vänsterdojan. Så jag måste gå ner där och knyta vänsterdojan. Det tar lite extra lång tid på mig kanske. Nej, men det har inte med det att göra, Portis. För att när jag står där nere, va? Jag kan lyssna på hur det låter. Man står där så och så sätter matchen igång och så får man till de här rätta lägena och man passar rätt kisa. Det är helt underbart. Men samtidigt är det en jävla press för att alla förväntar sig att jag ska göra underverk i varje match. Och att jag dessutom ska säga något kul, va? Att jag i varje match ska blåsa upp högerbacken på läktaren och sen säga någonting i stil med: Vad fan gör du där uppe, grabben? Det är ju här nere vi lirar. Här nere ligger bollen nu. Men medan du ändå är där uppe på läktaren, så ta med en korv med bröd till mig ner, vet jag. Ja, men det är klart att folk vill ju att du ska försöka göra ditt bästa. Det förstår vi. Men jag vill inte lägga lök på laxen. Men Lennart, du har fått en gåva. Använd den på rätt sätt. Det gör jag, men ibland måste man ju få blåsa ur skallen och rensa ventilerna lite, eller hur? Ja, är det därför du har tagit en racka? Nej, det är inte. Nej, det är för att fira. Vadå? Ja, det är sista dagen i frihet. Va? Jag ska in i lumpen. Komma, gå, stå och bromma. Vad ska du göra den då? Frästningsarmén. Ja, du ska se. Ja, du kan hålla grytan kokande. Ja. Nej, berätta, vad ska du göra? Ja, Vaxholm. Vaxholm? Ska du passa dig för fästing? Du menar, passa mig för fästing? Mm. oj, hörde du, det var Dora. Jag lovar att det var Ia. Det är bra, brorsan! Fortsätt träna, det finns gott om Dora där borta, det! Ja. Där suttit inne i kroken. 6 dagar, kanske inte låter så mycket. Men det satt ju aldrig, du satt ju aldrig inne någon gång när du låg i lumpen. Så du vet inte vad det vill säga. Det är rätt så långsamt när man inte har något annat än Bibeln och ett par historiska böcker att nosa i. Ja, det är typiskt, Lennart. Har inget särskilt med att skriva om. Jag ringer dig någon gång i veckan. Ja, morsning, hälsa grabbarna. Puss och kram, din Lennart. Ja, det är inte klokt. Ja, det var stabben som försökte få in honom där som ordinarie, men de trodde nog att Eidefjäll skulle vara ett strå vassare. Men ack vad de bedrog sig när han väl kom in på plan. Du vet. Han satte ju två själv och spelade fram det här Hasse Jeppsson det tredje. Så pressens lag vann med 3-1. Och det var ju dunder och brak i tidningarna, så det var ju då redan allt, då började det här komma igång. Ja, jag begriper inte vad ni ska till Brasilien och göra. Ja, vad ska det vara bra för? Men morsan, det är där VM går. Vart ska jag åka? Till Polen eller? Ja, ni får stryk. Du sköter nu när det är nere, hörru. Ja, men vadå farsan? Jag sköter mig väl alltid, eller? Jo, visst, jag menar att du sköter dig när det är nere. Nej, det är klart. Men lite grejer ska man kunna få till. Ja, på planen då? Ja. Jag menar någon dragning och en annan pass kanske. Passet, var är passet? Var är passet nu då? Ja, men hjälp till och leta då, pojkar! Det var en enda grej. Jag hade ju passet, jag la ju där på bordet, morsan. Jag hade packat det redan. Du ska ha redan på passet. Jag vet vad det är! Vadå? Jo, jag la passet i det värdefullaste du har. Vad?
Bromma flyghamn. Klockan 14 lyfter Asbjörn Viking som ska föra den svenska fotbolls-VM-truppen till Rio. En del av dem har aldrig flugit förut. Lille Blondemacka Skoglund är en av luftdebutanterna och aldrig varit en annan världsdel heller förstås. Nej, det har inte varit det. Första gången man åker upp på en långresa så här. Du känner dig inte vidare, ska inte se i alla fall. Nej, det är inte farligt. Resfeber har jag aldrig haft någon gång så. Du har haft en snabb karriär, du har aldrig spelat i Division 1. Nej, det har inte gjort. Hur känns det att vara tillsammans med de här stora grabbarna på en plan då? Jo, det är roligt och sant. I fotbolls-VM går Sverige vidare till slutspelet, men där blir det direkt tvärstopp. Brasilien vinner med hela 7-1 i en match som radiorefereras av Åtvidabergskoncernens Brasilienchef Gunnar Göransson. Han har aldrig tidigare hållit i en radiomikrofon. Efter Brasilien-matchen är han känd som Oj, oj, Göransson. Nacka tacklar. Nacka tacklar. Och på bollen. Aj, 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 aj. Fyran. Fyran. Åttan springer fram och tar bollen. Åttan leker med Gerd. Aj, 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 han leker. Nian. Nian utanför straffområdet. Åttan passar. Oj, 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 oj. Åh, mål! Mål i elvan! 7-1! Vi låg ju på rummet, vet jag, när vi var på Englands turnén. Då, redan då, så vi, om, när vi snackade, så sa jag han det att jag ska göra allt för att jag ska försöka bli proffs utomlands. Det var ju han var klar med helt enkelt, att det skulle han bli. Och så kom då Inter med ett napp. Well, Mr. Skoglund, we want you to come to Italy and play for Internazionale. What do you say about that? Vad sa han? Ja, alltså, de vill att du ska skriva på för Inter. Snackar han om stålar? Ja, just. Yes, Mr. Davis. Leonard here wants to know what sum are we talking about? Money? Yes. 15 million. What? 15 millions? Yes. Vadå? What? Lire, lire, Italian money. That would be approximately 150,000 in Swedish money. 150,000 spänn, italienska lire, 150,000 spänn! Ja, det är bra. Fast det skulle kännas bättre med 160. Va? För fan är att inte ens Nordahl fick ju så mycket. Vad säger du bara? Nej. Kom igen nu, kom igen. Ja, okej. Yes, Mr. Davids. Leonard is talking to me here, and he says that he would feel much better if it was 160,000 spänn. Crown. 160,000 Swedish crowns? Yes. Yes, I see no problem with that. Okay. No, what else? No. Är det klart? Är det klart? 160,000 spänn! Thank you. You're welcome. Thank you. Fan, det är ju som julafton. Julafton? Du, vad fan? Har du 20 öre? Ja, jag visst, men vad ska du det till? Jag måste ringa hem till farsan, vad fan? Jag fyller ju inte kött förrän på julafton, jag är inte myndig, jag får inte skriva på något kontrakt. Yes, that went well. Yes, yes. We're very happy. Good. To have Skoglund with us. Ja. Me, myself, is I'm a very good center in Huddinge. Really? Mm? Football, you mean? Yes, oh. The iron foot. Oh, yeah. Interesting. Nej, farsan. Du, shush, jag vill inte komma in här. Mamma, vänta. Hurra! Kan du ta hand om någon där åt mig? 30,000. Och det är bara förskottet. Det var förskottet. Vi sätter oss och lyssnar på ett hjärta. Hallå. Framförallt de som gifta sig.
För det är okej här hemma. Nej, jag har inte sagt. Och så ska du lära dig att prata och lära dig god dag, adjö och kaffe och allt sånt där och så. Och lära dig sedelbruk. Så blir det lättare att vara där nere, förstår du? Nej, jag är lätt lärd, farsan. Det kommer jag vet, men det är det första du ska göra. Ja, ja, ja. Och sen en annan sak. När du kommer ner dit ner så skaffa en sån bra bo, en sån bra ställe att bo med väggar och tak och golv och fönster. Förstår du? Ja, visst. Absolut. Så, nu har jag räknat klart. 27 600, där är din högårdsskor. Vadå? 27? Vi räknar ju bilen, farsan. Det var ju 30, eller hur? Ja. Oh. Men det där är 27 600. För varje vecka i 10 års tid har du sagt, mamma får jag låna en femma. Du får tillbaka den här proffs. Ja. 10 år gånger 5 kronor i veckan, det är 2400 kronor. Och de tar jag tillbaka nu sen. För nu är du ju proffs. Tjena, Berra. Ja, nu är man i luften på väg till Italien. Lite fladdrigt är det nog, men det ska nog gå och snurra upp dem där nere också. Mr. David ser med på planet, det är ju schysst. Men han är redan slocknat. Ska bli kul att se vad som händer om man lyckas skåpa något i Milano. Hör av mig när jag fått en adress. Frulla, Lennart. Well, I feel good now. It's fine to be here. Yes. Yes, I met some of the other cases in a restaurant earlier to today. Yes. Well, that's not already clear. But I'm looking for an apartment, so if anybody out there knows a place, just call me. Happy? When I'm playing the football, I'm always happy, and I'm very happy to be here in this wonderful football country. I of course long for, you know, my parents and the Catalina Bongrata, yes. you have to speak with the managers. I don't really know. I'm starting to train here, and yes. Milano den fjärde. Tja, Berra. Det går väl skapligt snack där hemma i Svedala nu när jag inte har fått spela så mycket. Men jag ska göra mitt första derby mot Milan på onsdag. Och det är ju inte lite folk på San Siro heller. Det brukar komma 30-35 000 pers. Minst. Okej, okay, jag måste kila nu. Vi ska samlas på Via Lorenzi klockan 13 så jag har lite brådis. Fick du autograferna? Vi ses. Frulla, Lennart. Nej, men tjena, Fortin! Vad fan är du här? Jo, du ska göra din första derby i Italien. Det kan man inte missa för allt smör i Småland. Nej, det finns ingen smör kvar i Småland, va? Vad är det med det? Va? Nej, det är ingenting. Det är bara typ fladdrig kista. Du kan lera på San Siro första gången. Du, jag kan inte fatta att du är här. Men det är klart. Du menar både Gren, Nordahl, Lidholm. De berömda Gren och Lid. Det är klart att man måste titta. Du råkar inte ha checkat på ett matchprogram, va? Kan du hjälpa? Ja, okej. Okay. Vem blir högerbacken? Ett ögonblick. Det är Quattro Capricciosa. Han där var jävligt bra.
Fortis, du kollar ju på restaurangens matsedel. Du får kolla lite längre bak. Lite tips, det ska stå... Just det! Det ska stå Diablo heter han. Diablo? Ja. Låter ju skräckinjagande, men jag har inte här som fort. Nej, gör det säkert. Du får nog snabba lite nu. Vad är det? Därför att matchen börjar här med. Ja, vad är det då? Men hon ska gå ut och sätta dig på läktaren. Fan, jag tror att hon ska sätta mig där ute. Jag blir för nervös, fattar du. Va? Fan, jag kommer att skita på mig och sitta där ute. Nej, men det är bara att du har åkt 190 mil och så ska du inte se matchen. Ja, jag vågar inte. Jag kan inte få sitta här och lyfta på brålet. Ja, sitt där då. Men lyssna ordentligt ut. Ja. Ta dem där. De ska få hela Katarina Barngata här. Bra. Ja, men skynda på dig då. Jag orkar inte sitta kvar, jag blir så nervös om det här.
jävlar blir det brännvin. Kan man få sig brännmagen? Nej, men Carl Eve! Stoppa tungan då! Säg åt honom på skarpen! På spark i skarpen! Nisse! Grabben har ringt nu! Ja, två mål blev det! Jajamensan! Ja då! Ja, ja, för fan! Ja, men stå inte där och gapa! Nej, jag får inte komma ut längre nu, du. Jag kommer ner sen! Vill ni ses i pannrummet? Vi måste ju kolla oljan! Det är bra, vi ses sen, ja! Fan, vad jag är lycklig, va? Jag är så orolig, Jocke. Varför det? Kan han inte skaffa sig ett riktigt arbete? Ja, men snälla Linnea, han har ju ett riktigt jobb. Han är ju fotbollsproffs. Han spelar ju fotboll på heltid. Det är bara det han har velat hela livet. Va? Han är ju så känslig. Ja, han är känsligare än de flesta. Tänk om han råkar illa ut där nere och tänk om han stökar till det. Du vet vad han skrev den där reporten. Redan som 15-åring skulle han passa sig för spriten, skrev han. Men det var ju inte bara riktat till Lennart. Det var riktat till alla killar i den åldern. Vad fan, han ska akta sig för allting. Det var bilar, det är tåg, det är spårvagnar, det är vatten och det är eld och det är fallande träd och vet du fan. Och sen är det ju farligt med sprit så man måste akta sig för det. Det. Ja, så det säger du det? Ja, det kan ju ta slut. Då kan du vara allvarlig för en enda gång. Jag har aldrig varit så allvarlig som jag är nu. Men han är känslig och han är snällare än alla de andra. Tänk om de är elaka mot honom där nere. Det klarar han inte av, det vet du. Led dig åt det här nu istället. Han har ju sin vänster. Han kommer klara det. Han kommer klacka sig igenom det här också, förstår du? Han är jättelycklig. Han är proffs. Han får göra någonting bäst om. Vad ska han till Milano och göra, Jocke? Vi har ju kanalplan! Han var så populär där nere. Alla bara skulle gå fram och nacka, nacka, nacka och ta honom på håret och klappa honom och allt. Och han blev aldrig förbannad på något sätt, utan han tog emot alltihopa. Det var klungor runt honom. Så vi kunde egentligen inte fortsätta där nere, så vi stack upp lite längre upp i bergen för att få vara ensamma och sitta och snacka lite med honom. Ja. Skolan. Åh, god kväll Sergio. Kväll du, godnatt. Det är en viktig match imorgon, skolan. Ja, jag vet. Väldigt viktig match. Ja, visst. Det blir sängdags nu, va? Nej, det är så tråkigt att behöva lägga sig, tycker du inte? Har du botten då? Ja, det är ju en tekopp, så det måste du bara te då. Det vill jag ska tro på. Smakar då, för du litar på mig. Ja, det är det? Det där är ju nog kört. Hon är skönestocken här i Milano. Ja, det vill jag lova. Vad heter hon i efternamn? Det är ingen aning. Hon är jävligt snygg. Jag vet vad hon kommer heta i efternamn. Vadå? Skoglund. Nej, men för helvete. Nej. Du har match imorgon. Nej, ingen nackastan. Du har match imorgon. Vi ses imorgon. Ja, men ställa. Helvete. Det var okej. Ja, men helvete. Ja. Är det ledigt? Får jag... Ja visst, varsågod. Tack. Jag har inte sett dig förut här. Kanske beror på att jag inte brukar gå hit. Nej, det var tråkigt. Hur kommer det sig? Oh, det är inte riktigt min publik. Vad är det för fel på den här publiken? Jag är Milans supporter. Nej. Det går inte för sig. Det måste jag få er tillåtelse att försöka ändra på. Okej, ja, saken är nämligen den att jag är inte in. Eller, förlåt, jag vet inte vad jag säger. Jag försöker säga, jag är själv fotbollsspelare, jag... Jag vet vem ni är. Jaså? Får jag bjuda på något att dricka? Ja, visst. Drinkarna är gratis. Ja, det är ingen fara, för här kör jag det med livet. Ursäkta? Va? Var är det ditåt? Just det, jag vet. Jag ska bara kolla när det finns, absolut. Lennart! Nacka! Skosi, är ni vän med all skolan? Ja, det kan man säga. Nocha. Karlsson. Ciao. Herr Karlsson. Varsågod och sitta, Herr Karlsson. Det måste innebära att ni också är från Sverige. Ja, det
du först nu? Ja, därför att vi kom hem nu som först. Lorenzis fru sa att ni har varit hemma i 4 timmar. Jaha, ja, i Milano, ja, just det. Jo, det är sant. Vi kom in för 4 timmar sedan. Mm. Jag var hungrig, jag var tvungen att gå och käka lite. I 4 timmar. Lång lunch. Du sa att du skulle komma hem till oss först. Jag vet, men... Lyssna här, jag älskar vad jag håller på med. Jag älskar att spela fotboll. Det är... Jag älskar dig. Jag älskar dig också. Det var inte så jag menar. Men lika mycket som jag älskar att lira fotboll så är det också ett tufft jobb. Jag kände att jag bara var tvungen att sätta mig en stund och dricka några glas vin och du vet, käka lite och få tänka lite egna tankar. Nej. Jaha, du kanske vill att jag ska sluta, eller? Nej, klart jag inte vill att du ska sluta med det bästa du vet. Men du, älskar. Rör mig inte. Rör mig. Vilken vänsterdojare! Att det är lite lirare! Oj, oj, oj! Vad ska vi döpa dig till då, killen? Vi gör ett helt fotbollslag. Hallå! Älskling, vi har besök! Va? Nej, men det där är bara publiken. Skit i dem. Nej, inte dem. Men tjenare! Åke, vad fan, tjenare! Tjena, det här är min fru, Nortja, det här är Åke Linde från Sverige. Ja, här är vi den tid! Kom in, sätt dig! Ja, tack. Oj, vilken terrass! Ja, du. Grann. När kom du till Italien? Jag var här ett par timmar sedan. Jaha. Grazie. Var bor du då? Hotel Washington! Nej, det där går inte för sig. Vadå? Nej, vi får åka iväg och plocka ihop ditt pick och pack, så flyttar du in här. Herregud, vi bor i en fotbollsplan. Nej, kommer inte på frågan. Jag vill klara mig själv, jag står för mina egna utgifter och så. För att det blir bara en massa snack annars hemma. Va? Vad för snack? Jag är i Sverige, vet du. Jag lever på dina pengar och lever på Nackas pengar. Så du vet vad de pratar om. Jag gör väl vad jag vill med mina stålar. Och jag hoppas det. Ska vi inte gifta oss, eller? Nej, jag hoppas inte att du tänker skilja på. Ta en klämta. Nej, för fan. Nej, alltså det är inte före klockan 19. No, det är 19. Men okej, du är i Italien nu. Ta en klämta. Här dricker alla vin till lunch. Ja, men du vet att du har ju match ikväll. Nej, det där lilla hinner gå i kroppen tills dess. Ja, i så fall så. Grazie. Oj. Det var inte mer att det skulle bli så här. Skål. Jobbar de på bensinmack eller? Vanligtvis brukar vi dricka vin till lunch här, men ibland så händer det att Nortja känner sig lite på gång och så blandar hon till någon drink. Hon är ju fantastisk på att blanda drinkar. Jag känner det, jag vill gärna skotta mig och fätta lite. Du, Åke, förresten, behöver du låna en stålar? Nej, jag klarar mig bra på mina skriverier. Jag skriver mycket artiklar nu, året runt och IB och sånt där. Så jag klarar mig jättebra på mina artiklar, så jag behöver inte låna pengar så. Nej, apropå skriva, vad skriver de hemma i Sverige då? Ja, de skriver att det är Nackaskolan, lilla julafton, 4:15. Mycket sådär, jag håller på sådär. Ja, man måste få gå ut och roa sig, eller hur? Ja, det går inte. Jag ska säga det, sen jag gängade med Nortja så har jag inte gjort en enda bortamatch. Om du fattar vad jag menar. Ja, jag fattar vad du menar. Jag har skött mig promiskuöst. Ja, det var ju kul. Ja, sen skriver de om den senaste matchen som du gjorde. Eller inte gjorde. Vadå, den mot Parma? Herregud. Det var ju bara höjdbollar för hela slanten. Jag vet ju vad jag gillar den sortens fotboll.
Alltså, de var så höga de där lyrorna va? Så att det var snö på klotet när jag kom ner. Ja, Kilimanjaro. Ja, men vadå, skriver de ingenting positivt? Jo, för fan, de blev hemma där låt i VM. Ja, fattas på annat. Jag och Kvist och Nordahl. Ja, Hamlin också. De sa att de ska hemma då. Så. Ja. Här bor du fint, hörru. Ja, tack. Det trivs. Vad gör du med alla pengar du tjänar då? Jag har en agent som tar hand om allt det där, men jag tänker inte så mycket på det. Fast jag ska faktiskt använda en del av stålarna nu för att jag ska öppna en bar. Oj då! Jag håller faktiskt på att snickra på en slogan. Vad tror du om... Ja, vad ska jag ha sånt för att sälja stället? Alltså folk kan säga det. Ja, men du vet. Och då tänkte jag... Van Gogh visste hur man skulle göra. Kom till Nackas bar och bli börat. Det är kul. Vi tar den här. Kom in hit om du hinner och smaka på Nordkärs hinder. Jag tror den är lite privat. Ja, mycket privat. Jag tänkte på saker. Jag kan kolla på det här. Titta på det här. Det är en idé jag har mellan. Grazie. Morsning, korsning, alla läsare. Här kommer ett par glada tillrop från en matflika från Söders breddgrader. Ja. Har joxat med trasan ett par år nu så en annan har fått skapligt med kosing i Libran. Ja. Tekla fladdrar omkring från den ena affären till den andra och har med sig flodhästen Conchetta. Ja, alltså svärmor som packåsna. Men det är lika bra att låta henne hållas så en annan får gå på blondinsafari. Gosse, vilka kullar man stöter på. Gud, vad fan är det här? Nackasnack. Nackasnack. Ja, men nackasnack, du snackar ju på det där sättet. Joksam med trasan och lägga en... Älskling, var ska du? Jag ska på blondinsafari med flodhästen. Älskling. Rör inte! Ursäkta, var inte meningen. Nej, det är ingen fara. Men du snackar ju sådär. Joksa med trasan, lägga en nackas. Vi pratar ju på det här sättet. Ja, ibland. Ibland kanske man kan få till något kul, men det är ju mest i glada vänners lag. Och du vet om man får... Glada vänners lag? Vad fan? När du spelar för Hammar, du står upp en back upp på läktaren. Och så sa du så här, du, den här bollen ni spelar med. Ta en korv med bröd upp det. Så har du sagt så. Ja, det där har jag nog sagt på någon match. Det skulle jag nog kunna tro. Men ja. Det är bara sånt som kommer i stunden. Liksom. Och ser i skrift så där märkligt. Lyssna på det. Min idé är så här. Att du skriver såna här nackakröniker i året runt varje vecka. Från Italien till Sverige. Va? Så kan man läsa de där krönikerna i tidningen. Förstår du? Ja, det är en bra idé. Alltså, men jag kan inte lita ner. Nej, men jag skriver. Jag är journalist. Jag skriver allting. Förstår du? Ja, du skriver så här. Och då blir det nackastack. Och då måste ju du... Ja, snacka som jag skriver om du förstår vad jag menar. Ja, så att folk förväntar sig att du snackar så här. De tror att du snackar så här. Så när du kommer hem till Sverige, då måste du snacka så som jag sa. Så det är din mynt, förstår du? Du är jävligt populär hemma, det vet du va? Då får du göra som en sån här ordbok till mig då. Nej. Den får stå och slå sig. 50-50, vi delar 50 lika va? Ja, det måste kännas äkta också. Det kommer bli jävligt äkta. Lita på mig, jag tar hand om andra. Jag skriver rubbet, du behöver bara säga ja och inte, okej? Okay? Okej då. Det är bra. Nu är jag din människa. Okej? Okay? Va? Men okay, jag har ju den. Sen gör vi så här förstås. Jag pratade med förbundet innan jag åkte hit. Nu ska spela in en låt till EMA. En låt som alla ska EMA så att det ska bli jättare. Stickan Andersson har gjort texten. Här har du den så tänkte nu du utvald att sjunga den förstås. De vill att du ska göra den. Nej. Jo, det är inget. Det är skitbra att syngas där ute förstås. Och de har redan tryckt själva singens framtiden här. Så det är jättebra. Så det är bara så varför har de tryckt singen? Jag har inte ens... De har tryckt singen. Det är bara, nej, inte singen utan framsidan. Konvolutet förstår du. För fan, singen kan ju sjunga in. Ja, jag fattar. Nu kommer jag ändra sjunga. Nu? Ja, får jag höra nu. Snickar du upp texten? Jag var hemma och snickar och ryckte texten. Sjunga. Sjunga. Hörra nu så. Det är skitbra det. Vi kommer göra mycket. Ja! Våra andra lirare och lilla jag. We'll be right back.
man hänger med. Av någon anledning så gör man faktiskt det. Sen så frågar folk sig, Nacka, hinner du? Jag står här med Lennart Nackaskolen. Hörru du, vilket lag vill ni möta i semifinalen? Ja, Barkarby skulle kännas bra. Hello baby! Är det min lilla bajande majskorv? Här har du världens bästa vänsterryttare, älskling. Vadå, du kom ju bara två. Jag blev utdragen i världslaget, jag ser den bästa vänsterryttare. Nej, ingen alls. Jag bara ringt hela tiden. Jag har varit här och Lorenzi har varit här och det har ringt. Jag har varit helt galet. Det där var det fulaste jag sett. Det är så här dalahästar från Sverige. Det är souvenirer. Varför står det Eva-Lena på den här? Oj, ja, hörru, det var någon, kanske någon... Hon kanske hette det, hon som gjorde det. Den var ful i alla fall. Och vilket mål Hamrin gjorde sen då! Ja, visst! Oj, men du skulle ha hört Kvist, alltså Gunnar Gren. Han var så rolig, va? Han sprang efter Hamrin såhär. Ja, men passa då, för helvete, passa då! Men som sagt, han är balja. Så då blev det just på honom. Men det var precis på samma sätt på träningslägret innan VM. För att i duschen efteråt så höll han på såhär, va, Kvist. Och han höll på att vara på mig och sa såhär. Men vad fan, Lennart, du passar ju aldrig i tid! Vadå, vad är klockan då? Oj, jag älskar dig. Hallå, det är världens bästa vänsterytter. Jag älskar dig också. Ciao, Alberto, ciao! Va? Vänta nu, hänga inte med. Vad säger du? Alltihop? Men hur är det möjligt ens? Nuccia? Med en blankocheck? Ja, men du får väl snacka med hövdingar om stålar? Ingenting. Fantastiskt. Ja, jag vet inte. Ja, visst. Jo, det blir bra. Ja, visst. Hej. Vad är det som har hänt? Vad är det som har hänt? Vår agent har stuckit med hela vårt investeringskapital. Alltihop? Ja. Jag skrev på för att du sa åt mig att skriva på och han sa att det var en säker affär och han sa att du hade sagt att jag skulle skriva på att du kunde lita på honom, att jag kunde lita på honom och du sa till mig att jag kunde lita på honom och vi sa att vi kunde lita på honom, vi pratade om det, vi kunde lita på honom och vi sa det och jag försökte ändå ringa dig för jag tänkte att jag ringer ändå för att du var säker så att jag inte skriver på innan du hade sagt någonting så ringde jag dig och var var det någonstans? Du var inte där när jag ringde, du ska vara där när jag ringer! Jag försöker verkligen vara det. Jag ska inte bli det. Det ordnar sig. Det ordnar sig! Hur kan du säga att det ordnar sig? Det är ju en katastrof! Varför får sälja barnen då? Barnen! Nej. Barnen, älskling. Du får sälja barnen. Det behövs inte. Barn?
väl, det är ju en miljon. Jag ska bara ringa ett samtal. Nej, du får inte ringa nu, vi bråkar ju. Jag vet, men jag ska ringa Åker. Åker, han har ännu mindre pengar än vad vi har. Jo, men han ska ju sätta ihop en turné nu. Jag ska ju till Sverige och sjunga i folkparken. Sjunga? Du kan inte sjunga, Nacka. Nej, jag vet, men det vet du inte då. Välkomna ska ni vara allihopa till Krokigt Folkets Park utanför Norrköping. Vi ska alldeles strax träffa världens bästa vinstryte, Lennart Nacka Skoglund. Han kommer direkt från Italien och kommer hit nu till vår lilla folkpark här för att knacka 2 kronor i bröstkorgen. Och jag får säga bröstfickan. Och sen så ska han ta och sjunga några låtar. Jag är lite meddelande bara, ni som är då här på, i Folkets Park, att vi har en dragning på lotteri. Kommer vi vara efter att Nacka har sjungit så står kvar då och inte där i Florida och väntar då på Biffen Jonsson när han gör sina dragningar. Och sen så ber vi då att alla ni som är långa ställer er längst bak och ni som är kortare då ställer er längst fram när familjen Valjan ni kan komma fram och ställa er. Sen har ni då, förstår ni det viktigaste av allting, att ni måste kolla på bilarna sen när det är en del som har lyserna på. Så ta då och stäng av dem så ni inte blir stående här och är polisen själva så att säga. Ja, nu kommer Nacka alldeles strax, mina damer och herrar. Så alldeles strax kommer Nacka skolan direkt från Italien och Stockholm. Hänger med på min mammas gata, blommor, pärer och tjubidubidua. Tjena, Portis. Tjena. Du dyker alltid upp när det är lite körigt, va? Ja, just det. Därför att jag känner dig så väl. Du, var det något viktigt för att jag ska precis in och köra min första folkparkskåp med Åke Linder och... Ja, vad det nu var hon hette? Wienerbröd, eller? Margaret Wienerbröd. Jag är henne på att turnera med. Ja. Du, såg du vilka läkar? Ja, 2 stycken. Apropå det, hur har du med Nocci och grabbarna? Nej, men vad fan, kom inte med det där nu. Jag vill bara ha lite kul. Jag fattar inte att allt ska vara så allvarligt hela tiden. Kommer du ihåg vad du sa på direkt på Söder? Man måste ha lek under ansvar. Nej, det har jag aldrig sagt. Har du sagt? Jag pratar så mycket bara. Vad kan jag säga? Jag kan väl ha sagt någonting i stil med att man ska ta leken på allvar eller något annat. Jag tror att du hjälper mig när du kommer hit. Men det gör du inte. Jag blir bara orolig. Jag börjar tänka på massa jobbiga grejer som farsan och morsan och jag och Hans och Margit och allihop. Ja, det är bra det. Fortsätt med det. Sker ordentligt för det. Ja. Jag tycker inte jag förtjänar att jag haft det för lätt, va? Kan jag hjälpa att jag har fått en gyllene vänsterfot som alla vill ha en del av? Ta en bit du med, för det är för helvete det du vill. Hörru du! Jag vill inte ha någonting av dig. Jag vill inte vara rädd om det. Men du har 2 fel. Stora fel. Du tror att alla vill ha något av dig. Och för det andra, lär dig någon gång att säga nej! Ja! Va? Jag ska säga nej, jag lovar. Hedan efter. Imorgon ska jag säga nej. Jag ska säga nej hela dagen. Det är bra. Alltså, vad ska du göra för trollkonst då? Nej, jag ska sjunga lite. Men du kan det ju inte. Ja, det finns det många som tycker olika om. Jag har sålt guldskivor. Har du? Ja, visst. Ja, men jag sänger det upp. Nej, det är rent guld, det tror jag. De kan man kanske stampa på sen om det börjar gå knackigt. Nej, men sen ska jag väl klacka lite 2 kronor. Jag brukar klacka 2 kronor i bröstfickan, vet du. Mm. Har du några 2 kronor på dig? Nej. Sen, när jag får se något riktigt snyggt. Ja. Det där var en grej jag började med Italien innan intermatcherna, för att det var en kille i laget. Han höll alltid på att trolla med en massa frukter, såhär. Bara klacka apelsiner och tänkte att nej, det där kan man inte, det måste jag också göra någonting på. Snacka, vad pratar du med? Vad, jag sitter och snackar.
Nej, jag snackar med mitt samvete bara. Hur stor de hör när det är publiken alldeles krisig. Jo, jag kommer, jag kommer. Nu på scenen så kommer den alltså, världens bästa vänsterytter, Nacka Skoglund, och ska sjunga och klacka två kronor. Innan vi börjar ha ett meddelande till vår vänortsförening från Enskede IK till Lillebo Ringholm, kom tillbaka med klubbkassan. Och nu, med de här, det är Nacka Skoglund! Såg jag dagens ljus en gång, när jag lärt mig prata, så skrek jag dagen lång. Jag vill ha blommon och päron, små tjuvidubidua. Blommon, päron och små tjuvidubidua. Tjuvidubidua. Jag lärde mig att vandra i förmaningar och andra mot all förbjuden frukt. Jag menar blommon och päron, små tjuvidubidua. Blommon, päron och små tjuvidubidua. Tjuvidubidua. Så tändes det en låga för en tröstfruktaffär. På min etta fråga fick jag en landet med barnen över helgen. Jag visste inte när du skulle komma. Allt är bra. Det kom ett telegram från din klubbledning. Det ligger på halvbordet. Jag vill inte öppna det. Vi ses imorgon. Jag älskar dig. Bäste herr Skoglund, då vi har anställt en ny tränare och han vill föryngra laget har vi känt oss nödsakade att köpa nya spelare. Därför har vi sålt er till Sampdoria. Vi har försökt att nå er på semester i Sverige men inte lyckats. Var god, ta kontakt med Sampdorias ledning så fort som möjligt. Du bor i själva stadion i en betongrut, där det stämmer det? Ja, det är dåligt med lior i den här stan, vet du. Ja, men är det så att du har varit för mycket lilla julafton då, som du brukar säga? För de sa att du är inte speciellt bästa form.
Jag vet inte, det får stå för dem. Mitt enda problem är att jag vill lira matcher, va? Jag får inte lira några matcher, då blir jag inte speciellt intresserad av att träna och sen ja, så är man inne i det här ekorrhjulet. Ja, men hörru du, alltså, du har ju varit i Italien 9 år i Inter och sen är det 3 år i Sampdoria nu och sen är du nere på Sicilien här. Du börjar känna att det är slut snart, att du börjar bli färdig. Nej, jag... Lira boll i mitt liv. Men det är många som säger det, nämligen att du är slut nu, att du inte håller samma klass längre som du gjorde förut, Nacka. Det är klart att man blir ju äldre, men en kan ju snurra upp en annan kis, det kan jag lova. Men hur mår du då egentligen? Det är många som snackar om att du lever lite festligt och farligt och sådär, vad tycker du själv? Jag, som jag sa, jag vill ju lira, men när jag inte får lira så är det klart att jag kanske inte mår riktigt lika bra som när jag får lira. Så, men om jag bara fick lira skulle allting vara prima livet. Men du är inte så glad kan man säga, du låter ledsen på rösten tycker jag. Ja, det är ju inte julafton precis. Men du, kan du bekräfta det? Men jag har hört att du är på väg hem till Sverige. Blir det Hammarby då eller? Ja, det är rätt rimligt att tänka sig att det kanske skulle bli det. Men jag vill inte bekräfta det där eller... Nej, det är mycket snackar hemma förstår du. För det är många nya unga killar som har kommit ut som är snabbare och mycket snabbare och så. Än vad du är nu. Visst, det är klart att, det är klart att de säkert är snabbare men... Men du menar då att rutinen skulle räcka så länge så att du skulle kunna luta dig tillbaka på den då? Nej, man får ju träna, man får ju ligga i, man får ju vara med på löppassen och lira. Alltså om jag bara får lira va, då tränar jag gärna hur mycket som helst. Om jag kommer hem till Hammarby och kände att jag fick min plats i laget så då lovar jag att jag skulle kunna vara bra för Hammarby. Jag känner det, det skulle vara roligt. Så mycket kan jag säga. Men nu sista frågan innan, när du bor där i den där bunken där nere, är det så att du i alla fall längtar hem till Katarina Bangata 43? Aldrig i livet. Varför inte det? Jag bodde i 42. Fort morsan! Tänk bakåt! Portisen är på väg! Ja, nu är jag hemma mamma. Nu är alla papper klara med Palermo. Nu kan jag börja lira på Hammarby igen. När flyttar du in? Vadå? Var här? Jaha. Men morsan. Hammarby har ju fixat en lia till mig för att klippa upp skapen, så det behövs inte. Nej, det är onödigt. Du ska bo här. Vadå, ska jag bo här? Ja. Nej, men det går inte. Hur skulle det se ut om jag kom hem med en massa brudar mitt i natten när du och farsan ligger och slaggar? Nej, men Lennart.
Hur är det med Nokia? Nokia heter hon, mamma. Ja, jag vet vad hon heter. Fru. Ja, det är bra. Pojkarna. Det är bra med dem. De hälsar. Finns det någon käk här, mamma? Jag kan ändå springa ner och handla. Nej. Jag ska ändå ner och köpa pilsner till far din. Du får den du också om du lovar att stanna. Självklart. Tjena Gurra, det är Lennart! Nacka! Tjena, har du knäckt lurarna? Jo, det är bra. Ja, ja visst. Det är några dagar sedan nu. Ja, det känns underbart. Ja. Du, vad säger du? Ska du hänga med ut en sväng ikväll och snacka lite minnen? Va? Har du gift dig? Wow, oj, oj. Ja, får man gratulera då? Eller jag kanske kan säga beklaga sorgen. Ja, men det måste man ju fatta. Ja. Nej, jag förstår. Visst. Absolut. Ja, det gör vi. Hälsa! Eller du kanske inte ska det. Nej, det får aldrig bli kan sluta med. Ja, det är bra. Hej. Tjena Leffe, det är Nacka. Jaså? Ja, du vet hur det är med dåliga nyheter. Ja, det är sant. Du, hur är läget? Bra. Ja. Du, jag tänkte fråga, ska du med ut en sväng ikväll och snacka lite? Ja, men det är inte förrän imorgon. Ja, nej, jag förstår. Nej, visst. Ja. Jag pratade med Gurra, han skulle vara hemma med sin fru då. Vadå inte gift? Ja, nu jag måste iväg. Jag ska... Vi får höras någon dag, ja. Det är bra. Hej. Morsan, jag skulle ha hjälpt dig att bära. Nej. Du, Nej. Men får låna 50 spänn bara. Du vet att du får igen då när jag blir pensionär. Jag skojar bara. Det är dina pengar. Det räckte en hel del, ska jag säga. Massa onödigt! Jag har sparat lite, alltså. Älskar du morsan? Ja. Jag ska fixa plåta till dig och farsan när vi ger mot Karlstad. Ja, ni får stryk. Tack. Du morsa, jag kommer in lite senare i veckan och tar den här pilsen. Jag måste iväg och göra lite ärenden. Vi ses. Tvätta händerna. Ja, när vi spelar i Division 2 vann då. När vi spelar på Stockholmsstadion oftast spelar vi då.
Och då var det så, vi spelade mot Västerås och Sandviken och de här. Och då där Lennart spelade, där satt publiken, då var det fullsatt. Det kanske var 10 000 där då. Tomt på den andra läktaren. I andra halvlek, då bytte jag en sida. Då hade jag hela allihopa sprungit över och satt sig på den sidan. Så var det tomt på den där läktaren där det var 10 000 förut. Det är en rätt rolig grej. God förvägning, jag måste kamma mig. Man kan ju inte se trasslor ut i barret när man ska göra comeback. Nisse, har du sett min tröja? Tjena! Tjenare! Det var ett tag sen. Ja, men det verkar gå åt rätt håll nu. Du, var det något viktigt för att jag ska precis ut och köra min första... Ja, min comeback va? Jag ska ha en liten navigationskurs med styrman i Karlstad. Hur är det? Ja, det är ju högerbacken. Du verkar i alla fall glad att vara hemma igen. Ja, det är klart jag är glad. Får du lira? Mm. Fast det är klart, det fanns ju vissa laget som inte vill ha hem mig. Uh-huh. Nej, de var väl rädda för konkurrens. Jag hade rätt. Nej, men det är bra. Men det är bra för Hammarby också, de får lite klir på kistbotten. Mm-hmm. Och du då? Jo, jag får ju ståla jag med. Det känns inte som det viktiga är att få lira. Hur är det med Lucha och grabbarna då? Det är bra. Jag snackade med dem i morse. Du vet, jag har lovat Hammarby 2 år. Det var jag skrivit på, men sen åker jag ner till familjen igen till Italien. Bra, det är bra. Du är snabbare inte. Varför det? För att matchen var gäller som helst. Ja, visst. Vilken sida sitter du på? På höger sida. Fan, Portis, du vet att jag spelar på vänstersidan. Ja, det vet jag, men det här är ju utsålt. Thank you.
Sluta hänga efter mig nu. Varför jobbar du inte? Hanna, vi har ju ordnat jobb åt dig. Det är för att jag inte kan någonting om matte. Jag kan ingenting om bilar heller. Dessutom kommer ju inte folk ner för att handla. De bara ställer sig och glor. De var någon jävla apa i bur. Det är några månader sedan nu när jag fortfarande hade kvar det där mattjobbet, va? Så kom det ner en tant och ställde sig och glodde, så jag tänkte att jag går fram och frågar henne. Så jag gick fram och så frågade jag: jaha, och vad vill damerna för en matta då? Hon tittade lite så här oförstående och så sa jag: en matta man kan flyga med kanske? Och då spann hon upp gluggarna och så sa hon: det finns väl inga mattor man kan flyga med? Joho, det finns det visst. De här persiska mattorna, de kommer flyg från Persien i förra veckan. Åh, jävla vad arg hon blev med. Hon stolpade upp där från den där rampen på gatan. Varför tränar du inte? Alla behövs ju. Lägg av nu. Varför hoppar du av den turnén med Åke Linde? Förr ville folk se artisten Nacka Skoglund. Nu är det matte från Persien. Vad vill jag säga nu? Jaha. Jag går där nog, chef. Gör det. Gå det för fan. Vi har haft underbara stunder. Underbara stunder. Åh, vad jag har älskat honom. Jag älskar honom fortfarande. Men jag hade två fiender. Fotbollen och berömmelsen. Alla fjäskar på honom. Alla. Och det i sin tur gjorde att han kom bort ifrån vännerna och familjen. Det var människor hela tiden som ville ha någonting av honom. Hela tiden. Jag fick aldrig ha honom för mig själv. Det var... Ja, det fanns inte en stund då vi kunde vara själva ute på gatorna och... Ja, det är svårt. Ni som inte var där, ni förstår inte. Han var gud för vissa. Han älskade det. Han njöt. Han älskade att spela fotboll. När han spelade så glömde han bort oss. Han glömde bort familjen, han glömde bort vännerna. Det var ju inte illa ment. Han bara försvann in i fotbollen. Och jag förstår honom. Sen allting försvann. Vi blev alla äldre, han blev äldre. När han inte hade fotbollen, när han inte var Nacka. Han ser ju ingenting. Han visste inte hur han skulle leva ett normalt liv. Och alla de där som fjäskar för honom och som fanns där när han var stor. De fanns ju inte där helt plötsligt. När han inte var stor hade de ju ingenting att vinna av hans vänskap. De älskade inte Nacka som människa. De visste inte vem han var. Vad var alla när vi behövde dem? Han kände sig ung när han spelade. Det var han solen. Torben! Har du sett bålen? Den ligger där du har en tinkt över. Har du jävla skott på nästa vecka då? Nej. Då kan du få på tinkt på mig. Nej, det känns skönt på detta. Lite.
Karin, skulle du inte upp till lokalerna? Bästa tjena. Tjena. Ja, den här behöver du väl inte längre? Nej, jag kan ta det. Hur känns det att lira med länkarna då? Känns bra. Egentligen inte så stor skillnad på att lira på San Siro eller Kristinebergs IP. Det är fortfarande samma liv. Dessutom känns det känns bra att kunna göra någonting för länkarna. De har varit jävligt schyssta mot mig genom åren. Ja. Förresten, hur stor var du egentligen i Italien? Två efter påven.